Ja, hej och välkomna till ännu ett poddavsnitt med Fjärde Världens podcast med mig, Stellan, och Ola och Leif. Och dagens gäst är Erik Törnlund från Amnesty Sápmi som vi ska ställa lite frågor till. Så jag lägger över pinnen till Ola. Ja, hej Erik. Jag tänkte börja och fråga om du kan berätta lite om dig själv bara, vem du är. Ja, Erik heter jag och jag är gruppsekreterare för Amnesty Sápmi. Och jag bor här i Umeå, Västerbotten. Född och uppvuxen här i de här trakterna. Och när jag inte jobbar ideellt i Amnesty Sápmi så har jag mitt arbete vid Umeå universitet. Jag är ekonomisk historiker, doktorerade för nästan 20 år sedan och så vidare. Så att jag är akademiker och jag jobbar som utredare på demografiska databasen som det heter. Mm. Och ni, då, några stycken eller var det bara du som drog igång det här med Amnesty Sápmi? Hur gick det till och när gjorde ni det? Ja, den här gruppen är ju ganska ny. Den har ju funnits nu i knappt 2 år. Och bakgrunden är ju att jag satte igång den här gruppen. För jag var sedan några år aktiv i Amnesty här i Umeå. Och jag kom till den punkt att det var ganska mycket som hände. Och jag insåg att vi måste lyfta de samiska frågorna och urfolksrätten. Och de mänskliga rättigheterna. Så därför satte jag igång den här gruppen. Och vi var några få från början. Vi var väl en handfull, 5-6 stycken som började. Och nu är vi uppe i drygt 15 aktiva. Och vi återfinns i hela landet kan man säga. Vilken är de viktigaste frågorna som ni arbetar med och hur arbetar ni? Det är frågan. Ja, alltså jag kan ju berätta lite mer också om varför jag startade den här gruppen. Det kan vara lite, för det blir lite mer personliga reflektioner om det, okej? Okay. Absolut. Och det var ju det att dels så var jag aktiv i Amnesty redan. Och det hände vissa saker här i Västerbotten som blev lite en ögonöppnare för mig. Det som framförallt hände, det var att det var en kåta, sams kåta, en valu uppe i norrösta delen av Västerbotten här som brändes ner av kronofogden eftersom den var enligt deras eller länsstyrelsen hävdade att den var olagligt uppförd helt enkelt. Så man brände ner den. Och det blev en medial uppmärksamhet nämligen. Och det satte igång en diskussion och man hörde kommentarer och så vidare. För dels så var det, å ena sidan så var det de som hävdade, men det här är ju, det finns en urfolksrätt här. Och Amnesty Sverige gick ut och fördömde det här och sa att det här ska utredas utifrån urfolksrätten. Och utredningen ska garantera en samisk medverkan. Och det satte igång, då började jag tänka kring det här, men vänta nu, det här är ju mänskliga rättigheter. Det här är en folkrätt. Och det här måste vi arbeta med. För samtidigt så fanns det ingen Amnesty-grupp i Sverige som arbetar med just de här frågorna, de samiska frågorna och urfolksrätten. Sverige har ju ungefär, alltså svenska Amnesty består av ungefär 100 000 medlemmar. Av de 100 000 medlemmarna så är ungefär drygt 2 000 som är aktiva. Och det finns ungefär 200 Amnesty-grupper runt om i landet. Men det fanns ingen grupp som arbetade med urfolksrätt och samiska frågor. Så då tänkte jag, ja men då startar jag en sån där grupp. Och jag är inte själv same, vad jag vet. Men vår grupp, vi är alltså, som jag sa, vi är drygt 15 personer som är aktiva. Och det är både samer och icke-samer. Och vi befinner oss alla i olika skeden i livet, i yrken och sådär. Det är studenter och det är pensionärer. Och
det var alltså, kan man säga, startskottet till varför jag startade den här gruppen. Och sen var det det också. I samband med att den här kåtan brändes så kom ju de, ska man säga, lite mörkare sidorna hos en del människor upp. Det var mycket eldord helt enkelt som upprepades. Och kan säga en tydlig rasism. Och det fick mig också att reagera. För att det handlar ju helt enkelt om ett demokratiskt och civiliserat samhälle. Så det var också en viktig anledning till varför jag startade den här gruppen. Och det är ju det. Och det vill jag framhålla när det gäller mänskliga rättigheter. Det är ju betydelsen av att, jag menar, jag tillhör ju majoritetssamhället. Och när då en minoritet får sina mänskligheter kränkta, och då är på ett sätt som majoriteten aldrig skulle acceptera, då är det ju majoritetens skyldighet att stå upp för minoriteten och stå upp för de mänskliga rättigheterna och påpeka det och få till en förändring. För att, jag menar, mänskliga rättigheter, urfolksrätten, alltså det gäller ju oss alla, det gäller hela samhället. Det gäller majoriteten, det gäller minoriteten, oavsett. Så det var också en anledning till varför jag startade den här gruppen. Men jag tänker, skulle du kunna berätta lite om ILO 169? Vad det skulle betyda om Sverige ratificerade det här då? För jag menar, man har ju på något sätt skrivit på men inte ratificerat riktigt. Att ja. Det blir en grej av det. MC Sápmi, vi har ju några fokusområden som vi arbetar med när det gäller samiska frågor. Och det är ju dels om kolonisering och exploateringen av Sápmi. Och där är ju med avseende på gruvbrytning, vindkraft, vattenkraftsutbyggnad och skogsexploatering, inte minst. En annan viktig punkt vi arbetar med, det är ju att Sverige ska ratificera ILO-konventionen 169. Ett tredje fokusområde är att vi arbetar för att återföra samiska kvarlevor och föremål till Sápmi. Kvarlevor som återfinns på museer, på institutioner runt om i landet. De ska tillbaka till Sápmi. Sen så jobbar vi också med detta med rasism och hat mot samer. Och vi vill också arbeta med det här med kunskapsspridning om samer och Sveriges historia. För det här är ju en historia som många inte känner till. Att Sverige är ju faktiskt en kolonialmakt på hemmaplan, enkelt uttryckt. Sen är det två andra frågor som vi också vill framhålla. Det är ju att detta med etableringen av en svensk sanningskommission. Och sist men inte minst det samiska språket. Eftersom samer är både ett urfolk och en minoritet. Och när det gäller ILO 169 så är det ju, ja, jag bara, vad är ILO 169? Vad är det för någonting? Det är inte alla som vet. ILO 169, det är alltså en konvention. En FN-konvention till skydd för samerna och andra urfolks rättigheter. Och ILO 169 ger alltså urfolk rätt att få förhandsinformation, bli konsulterade och vara delaktiga i beslut som angår dem, som berör dem. Och detta innan då staten ger företag och andra aktörer tillstånd att komma in i urfolkens traditionella territorier och marker för att exempelvis bryta gruvor, bygga vattenkraftsanläggningar och så vidare. Och det är ju, när man pratar om mänskliga rättigheter och urfolksrättigheter så är det ju fler deklarationer och konventioner som kommer in i bilden. Om vi börjar med så här att samerna är ju ett erkänt urfolk i Sverige. 1977 så blev de erkända som urfolk. Och 2011 så erkände samerna som folk i grundlagen.
Det står i regeringsformens första kapitel. Och när det gäller då ILO 169 så antogs den FN-konventionen redan 1989. Men Sverige har ju inte ratificerat den. Man har läst den, man har förstått den, men har inte skrivit under den. För att det som skiljer då en deklaration från en konvention, det är att deklarationen, det bygger på att en gemensam åsikt, en gemensam uppfattning i en särskild fråga. Och den har ju snarare en politisk eller en rättslig betydelse. Man kan säga att en deklaration, det är ett slags minimikrav på rättigheter. En konvention, det är ett betydligt starkare instrument. Och det blir ju lag i de länder som ratificerar den, alltså skriver under den. Och det är just detta som Sverige inte har gjort. Och Sverige var ju samtidigt väldigt drivande när den här ILO 169 antogs. Och det är ju mer än 30 år sedan nu. Och det är just detta som är så centralt i den här frågan. Jag menar, Sverige vill ju ofta framstå som väldigt framme när det gäller detta med mänskliga rättigheter och internationell folkrätt och så vidare. Men när det kommer till samerna och det egna landet, så enkelt uttryckt kan man säga att det finns väldigt mycket att jobba på. Och det här märker man inte minst för att Sverige får mycket internationell kritik när det just gäller de samiska frågorna. Det är FNs rasdiskrimineringskommitté, det är FNs människorättskommitté och det är FNs speciella rapportör för urfolksfrågor som regelbundet påpekar detta. Och detta för att vi inte respekterar samernas rättigheter och att vi ännu inte har skrivit under ILO 169. Så därför är det en väldigt viktig fråga för samhället i stort. Och det per automatik så är det en fråga som vi i Amnesty Sápmi också vill framhålla. Jo, just det. Och Norge har väl ratificerat det här avtalet. Har du några kunskaper om hur kan man jämföra det där? Ja, Norge har ju ratificerat det bland annat. Och min kunskap är lite begränsad där, men absolut, de har gjort det. Och andra länder också. Jag tror jag ungefär någonstans med 25-30 länder som har ratificerat ILO 169, om jag inte minns helt fel. Men det viktiga är ju faktiskt att Sverige gör det. För att ska man ha något internationellt anseende när det gäller mänskliga rättigheter, när det gäller folkrätten, så måste man ju själv leva upp till det. Och det är ju lite grann, man måste sopa framför egen dörr. Och det är ju pinsamt att Sverige inte har ratificerat det. Hade du någonting att säga, Ola? Ja, det var det. Om det skulle medföra något mer än att samerna måste bli tillfrågade, skulle något annat som det skulle medföra om Sverige ratificerade detta? Jag förstår inte riktigt frågan, men det är ju ett erkännande och det är ju en rättighet som blir uppfylld. Ja. Och man följer så att säga de folksrättsliga principerna och betydelsen att man har konventioner överhuvudtaget. Det är väldigt viktigt. Och samtidigt så, jag menar, när vi kommer till samerna och samernas historia, så är det ju, jag menar, vi har ju, som jag sa tidigare, vi har ju en kolonialism i vårt eget land. Och den samiska historien, den är ju fylld med olika övergrepp mot samerna. Det handlar om tvångsförflyttningar, det handlar om rasbiologi, det handlar om assimileringspolitik, det handlar om diskriminering, stöld av samisk mark och så vidare och så vidare. Och det gör sig påmint än idag. Och det är därför
det är så betydelsefullt att man ratificerar ILO 169. För det är ett sätt att rätta till det här och få det i rätt riktning. Den här frågan om, vi talar om det här med hat och hot och hur det kan ta sig uttryck. Ja, någonting sånt. För om det kan ge exempel på detta och så lite grann. Ja, alltså när det gäller rasismen, hatet mot, och hotet mot samerna, så den finns ju. Och det är ju egentligen, det strukturellt, finns på olika nivåer i samhället, i olika sammanhang, uttrycks på olika sätt. Exempelvis det klassiska L-ordet som fortfarande existerar. Samer vågar inte i vissa situationer prata samiska. Så att man hör att de pratar just samiska. Samer vågar inte i vissa situationer gå klädda i kolt, deras traditionella dräkt. Vägskyltar exempelvis här uppe i Västerbotten och Norrbotten, så står ortnamnen på svenska och på samiska. Och med jämna mellanrum så är de samiska namnen övertejpade. Och det kan gå till direkta handgripligheter. Ett exempel var ju i samband med domen i Girjas för ett år sedan, ganska exakt. Och den hatstorm som följde med det. Dels på nätet, i Twitter, men även fysiskt. Rena blev skjutna helt enkelt uppe i Girjas. Bara en sån sak. Så att visst. Det finns en rasism. Det finns hat och hot. Och jag menar, det är, ja, som jag sa tidigare, vi lever i ett demokratiskt och civiliserat samhälle. Och då måste man följa det. Det, alltså, det handlar om rätten att kunna uttrycka sig, rätten att kunna använda sitt eget språk. Och det handlar om skyldigheter att följa grundläggande lagar och moral och etik. Svårare är det inte. Nej. Jag tänkte på det att det, samernas situation har ju blivit uppmärksammad på vissa sätt på senare tid. Den här filmen Sameblod till exempel, och jag såg någon, det var en tv-film där jag tittade flera timmar, där handlade om samisk historia och ja. Det var Maxida Märek har blivit uppmärksammad som musiker och så vidare. Så att det, saker har förändrats, till exempel i Stockholmstrakten där jag bor till exempel. Mm. Så finns en del av mina släktingar som tycker att där kände vi inte till och så vidare. Alltså att det finns, det var på samernas nationaldag så kom det vissa personer dit och var intresserade och så vidare. Så att där jag bor så kan, man talar om samboom och så vidare. Men situationen i Norrbotten är väl ganska annorlunda kan jag tänka mig. Jag har inte varit där själv så mycket, men att de boende där har en ganska annorlunda inställning till de samiska frågorna fortfarande. Har du talat med dem och diskuterat de här frågorna och så? Ja, jag tänkte lite grann om så. Ja. Man har träffat på personer som uttrycker vissa åsikter som inte är rumsrena, enkelt uttryckt, absolut. Och när det gäller historien, precis som du sa, det, visst, det är så bra att samiska frågor lyfts och historien, alltså filmen Sameblod, det har blivit en ögonöppnare för många som så att säga inte kanske känner till historien sedan tidigare. Och vi har ju Elin Labbas bok Herrarna satte oss hit, som fick Augustpriset. Så handlar det om tvångsförflyttningarna på 20-30-talet. Det är också väldigt viktigt. Du har ju Linnea Axelssons diktepos Edna, som kom för 2 år sedan ungefär. Det är också väldigt, väldigt målande, väldigt beskrivande. Och det är bra att den här historien lyfts också. Jag kan bara gå till mig själv. Jag menar, jag är ju född och uppvuxen i Västerbotten.
Och när det gäller delar av den samiska historien, ja, det var ingenting vi fick lära oss i grundskolan eller gymnasiet, det kan jag säga på en gång, utan det har man ju lärt sig senare. Absolut. Så att det är ju mycket en historia som så att säga måste lyftas upp ännu mer. Absolut. För att förstå dagens situation och förstå varför det blir konflikter. För att förstå bakgrunden till Girjasmålet exempelvis. För att förstå bakgrunden till demonstrationerna vid Gallok utanför Jokkmokk, Arjeplog, man ska bryta den gruvan där exempelvis. Har man historien i med sig, då förstår man varför frågan blir så otroligt infekterad. Eftersom det handlar om en lång period av svensk kolonialism. Vi har tagit det bit för bit av samernas land och deras rättigheter. Vi har så att säga, statsmakten har bestämt vem är same eller inte same, vilket man gjorde redan på slutet på 1800-talet. Ja, men samer, ja, men det är de som har renar och håller på med renskötsel. De andra, nej, de är inte samer. Assimilering in det svenska samhället. De får bli nybyggare eller någonting annat. Så att det är den där att alltså man har splittrat upp det samiska samhället. Vilket gör sig påmint än idag. Om man har bestämt var samer ska bo någonstans. Vi har ju tvångsförflyttningar exempelvis. Det är 20-30-tal vi pratar om. Det är inte så himla länge sedan. Man sa att ja, men vi måste flytta därifrån och ni ska flytta hit. Och det är ju också en historia som inte jag kände till förrän några år. För att ja, det finns ju konflikter som kommer upp idag och som har sin grund i denna tvångsförflyttning exempelvis. Så att den samiska historien, den är fylld med sådana här övergrepp. Och det förklarar mycket varför det är konflikter idag. Och det finns väl också mycket arbetslöshet, det finns mycket missnöje överhuvudtaget i Norrbotten, det är hög arbetslöshet och man misstror kanske politiken i Stockholm och alltså det kanske finns en risk för, det kan, alltså de samernas framgångar, de vann vissa mål, att det här kan kanske också slå tillbaka, att människor, det här allmänna missnöjet som finns i Norrbotten kan komma till uttryck, att det kan finnas risk för våld och så vidare. Jag vet inte, men du kanske kan de här stämningarna bättre än jag. Hur kan det utvecklas? Ja. Ja, men det är ju den här, jag vill säga, tragiska, klassiska polariseringen. Det är mellan land och stad, nord och syd, mellan olika grupper. Och förekommer i Västerbotten, i Norrbotten, i hela Sápmi egentligen. Och det är klart, vissa hamnar i fokus och vissa får skulden av en eller annan anledning. Några känner sig förfördelade och så vidare. Och jag menar, när det gäller då exempelvis det här med reaktioner efter Girjasdomen. Jag menar, alltså vi har ju rättsvårdande myndigheter, vi har en polis, vi har ett domstolsväsende som måste vara tydligare helt enkelt. Och det handlar även om alltså jag och du som personer. Hur man bemöter rasism exempelvis. Ja, det börjar redan vid på bussar och platsen eller vid middagsbordet. Det är där det börjar, som så mycket annat. Jag menar, Alex Tocqueville, politiska filosofen där i början på 1800-talet, sa ungefär så här att ett sätt att, så att säga, mäta samhällets demokrati, samhällets sätt att fungera som demokrati, det är att se till kvaliteten hos varje enskild medborgare. Och med det kan man säga, ja visst, vi har ju medborgerliga rättigheter och skyldigheter. Vi kan ju rösta var fjärde år om vi vill. Absolut, det kan vi göra. Men däremellan så måste vi också jobba. Vi måste jobba på det lokala. Vi måste jobba
på hushållsnivå, enkelt uttryckt, på arbetsplatser, där man informerar varandra om mänskliga rättigheter, pratar om rasismen och så vidare. Och det tycker jag, det är också en bra mätare på den, så att säga, demokratiska temperaturen i ett samhälle. Inte bara vänta 4 år till nästa gång det är val till riksdagen. Vi arbetar för att föra tillbaka samiska kvarlevor från forskningsinstitutionen. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ju också en viktig idé när det gäller samiska historien, eller rätten till sin historia och rätten till mänskliga rättigheter. För att bakgrunden är ju den att Sverige har grävt upp samiska kvarlevor runt om i Sápmi. Och detta utan att för det första fråga om lov. Och så har man för andra fört dem till olika institutioner, framförallt i södra Sverige. Och där har de då hamnat i montrar, i förvaringsutrymmen och så vidare. Och det handlar ju alltså om kvarlevor efter människor. Men det finns ju även, så att säga, samiska lämningar, föremål som arkeologer har tagit med sig också. Men om vi pratar om mänskliga kvarlevor så finns de lite varstans, helt enkelt. Och det där är ju en, kan man säga, en fråga som kan brytas upp i flera aspekter. För det första så är det ju en moralisk fråga. Det handlar alltså om etik. Och det handlar om att få ett värdigt avslut. För det här handlar ju enkelt uttryckt om gravplundring. Ingenting annat. Och sen handlar det också om detta med att man, ja, få ett värdigt avslut. Det handlar om en sanningskommission, en sanning som kommer fram, helt enkelt, att man återbegraver de här. Och det är ju väldigt viktigt ceremoniellt. Och det är viktigt för människor att se, nu vilar hen här igen. Och utifrån det så kan ju växa eller utveckla det här med försoning och så vidare. Sen är det ju frågan om mänskliga rättigheter också. Vi har ju en urfolksdeklaration som säger att urfolk ska ha rätt till återbegravning, eller repatriering som det även kallas, av sina anfäder. Att de ska komma till jorden igen. De ska inte vara på museer, arkiv och sådana saker. Och sen har vi en urfolksdeklaration som dessutom stipulerar att det är staters skyldigheter att så ska ske. Sen har vi också, vilket juni förra året, så skrev svenska regeringen på rekommendationer från FN, och där de rekommendationerna sa att Sverige måste arbeta för att återbegrava samiska kvarlevor. Och det har, den rekommendationen har då svenska regeringen skrivit under på, att ja, vi följer den rekommendationen. Och men så är det vissa, kan man säga, logistiska problem, byråkratiska problem. För det är inte lätt, det här har ju sin byråkrati och den maler på, och regelverket är ju inte glasklart och så vidare. Och det här måste ju följa en process, och det måste ju följa en värdighet på något sätt. Men det är alltså väldigt viktigt att regeringen beslutar om riktlinjer, lagstiftning, att det är så här man gör när vi ska återbegrava. Det måste vara väldigt tydligt. Och att man tillskjuter resurser för det. För det är ju inte samerna, en samisk förening exempelvis, som vill få tillbaka kvarlevor. De ska ju inte betala för det här. Eller om samer vill få tillbaka sina föremål som finns då på museer. Det är inte samerna som ska betala för det. Absolut inte. Det är svenska staten som ska stå för kostnaderna. Så det är en sak exempelvis. Men framförallt det som är så betydelsefullt, det är just att det handlar om, det är så grundläggande om moral, etik, mänskliga rättigheter och om värdighet. Så att det vi jobbar med, och vi har fått väldigt bra respons på våra
kampanjer kring det. Vi har skrivit debattartiklar, varit i kontakt med politiker och så vidare. Och det är ju en fråga som är väldigt, det ligger så nära var och en. På något sätt. Man kan behöva gå till sig själv. Vill jag att någon ska gräva upp mig och jag får hamna på ett museum någonstans? Nej. Eller vill jag att någon av mina anhöriga ska göra? Nej, absolut inte. Och det är väldigt viktigt. Och det är betydelsefullt. Och det säger jag också mycket om samernas historia igen. Jag menar, det är ju inte för att inte att man börjar gräva upp de här samiska gravarna i början på 1900-talet. Jag menar, det är rasbiologins tidevarv. Den herrefolksmentalitet som är så förhärskande. Så det får vi inte glömma helt enkelt. Nej. Jag har ju själv jobbat lite med sådana här frågor eftersom jag har sverigefinsk bakgrund. Och det finns ju en del finska kranier. Men jag märker ju att överlag så finns det ju en viss misstänksamhet bland en del arkeologer att repatriera. Så de kanske inte protesterar så öppet, men de slänger en och annan kommentar som vad kommer hända med historien och så vidare. Alltså de säger att i princip att det är ett svenskt kulturarv trots att det är övergrepp. Det är människor som de här sakerna består av. Ja, precis. Och förra året så, nu ska jag inte säga fel här, 2019. Det var ju en stor repatriering i Lycksele. Det är drygt kvarlevor från drygt 20 personer som återbegravdes. Och de har alltså blivit uppgrävda 1951 i Lycksele, i deras gamla begravningsplats. 1951. Och det är ju sånt här som när man berättar det för folk så gapar de. Jaha, 1951, det är efter kriget. Mm. Folk kan tänka, okej, är det rasbiologi? Ja, de måste ha varit i början på 1900-talet, 1920-1930-talet. Men inte 1951. Jo, det stämmer. Så att det pågår, det har ju förekommit återbegravningar av kvarlevor då. Även här i Västerbotten, två stycken nu i höstas. Dels ett kranium, Lycksele, och dessutom uppe i Tärna kvarlevor också. Bland annat ett käkben från en same som har legat ganska länge i en monter på Tandläkarhögskolan här i Umeå. Mm. Nästa fråga, Ola. Ja, precis. När det gäller exploatering i Sápmi, gruvor, skog och så vidare, vad säger ni, Amnesty Sápmi, om det? Vad har ni för linje och vad tänker ni? Ja, där har vi ju också, för då kan vi återkomma till det här med urfolksrätten och urfolksdeklarationen. Och när vi pratar om urfolksdeklarationen och den biten, så är det väldigt viktigt att komma ihåg en viktig, så att säga, princip som gäller i såna här frågor. Och det är principen om fritt informerat förhandstycke. Förkortas FPIC i de här folkrättsliga sammanhangen. Och det FPIC framhåller, det är alltså rätten till konsultation och rätten till deltagande för urfolk att, när det gäller processer som angår dem. Och urfolksdeklarationen, så att säga, det är inte juridiskt bindande som ILO 169, som en konvention. Men en viktig del i urfolksdeklarationen, det är att den ingår i stora delar ingår i den internationella sedvanerätten. Och utifrån det så kan man ifrågasätta och fråga helt enkelt företag som vill eller håller på med exploatering av Sápmi. Hur har ni agerat i de här frågorna när det gäller exempelvis en rätt till konsultation, rätt till deltagande i processerna, medbestämmande helt enkelt? För att vi har ju en tradition av här i Sverige att hålla samråd
när det gäller exploatering, när det gäller byggnader och anläggning av gruvor och så vidare. Men det här är alltså något starkare än ett samråd. Det här är faktiskt, här är en konsultation, ett deltagande beslutande process, en förhandling på ett helt annat sätt. Och där kommer vi in på de här frågorna som berör alltså samiska traditionella marker. För dels har vi urfolksdeklarationen. Men så har vi fler konventioner så att säga, som anknyter till detta med konsultation, medbestämmande och samtycke. Det är ju dels FNs rasdiskrimineringskonvention. Vi har en konvention om medborgerliga och politiska rättigheter. Och en konvention om ekonomiska och sociala rättigheter. Och så har vi dessutom Europas ramkonvention för nationella minoriteter. Och det här ska också vägas in i det här. Och att den här, inte, att den här sedvanerätten är så viktig i folksrättsliga sammanhang, det pekar inte minst Girjasdomen på. För Girjasdomen, det handlar om helt enkelt att Girjas sameby ville få rätt att själva administrera jakt- och fiskerätter på sina marker. Och de blev av med den här rättigheten under, kan man säga, väldigt snabba former i början på 90-talet. Och det man då har prövat helt enkelt i HD, högsta domstolen, det är just den här sedvanerätten. Och det här betydelsen av urminnes hävd, att man har varit där, att man är ett urfolk. Och Girjasdomen, det är ju ett ganska bra exempel på en politiskt misslyckande. För Girjas, de fick ju rätt i tingsrätten. De fick ju nej i hovrätten. De överklagade och gick till högsta domstolen. Och det här kan man se som ett politiskt misslyckande för Sverige. Att i enskilda frågor hela tiden måste gå ända upp i HD-nivå. Men så är det en viktig sak, en väldigt viktig konsekvens av detta. Det är ju detta med prejudikat. Det kommer säkert komma fler sådana här domar och sådana här rättegångar. Sannolikt. Men återigen, varför är det så viktigt då? Varför driver vi Sápmi de här frågorna? Jo, därför är så tydligt kopplade till urfolksrätten och konventioner om mänskliga rättigheter. Och Sápmi är ju samernas traditionella marker. De är ett urfolk och de har mänskliga rättigheter. Och de kan riskeras att kränkas på olika sätt när det handlar om exploatering, skogsavverkningar, gruvor, vindkraft, vattenkraft. Ja, fick du svar på frågan? Det blev en himla... en tur runt Girjasmålet, det var inte meningen, men ja. Ja, då tackar jag för den. Fick du svar på frågorna varför vi håller på med exploateringsfrågor? Tack. Bra. Ja, absolut. Ja. Då är det väl någon annan som ska fråga. Ja, Leif, du har en fråga. Nummer 9. Ja, just det. Då ställer jag den här frågan om ni jobbar för det här samiska språket, att det samiska språket ska bevaras, och i så fall hur ni arbetar med den här frågan. Språkfrågan. Ja, alltså språkfrågan är ju också viktig, eftersom det handlar om det här med att samerna även är en minoritet. Och det kan vi ju då koppla ihop med det här med Europarådets konvention för nationella minoriteter. Och här är ju språket en viktig kulturbärare och behöver ett språkligt skydd helt enkelt. Vi vill gärna jobba mer med de här språkfrågorna. Vi är, som sagt, vår grupp har inte funnits så länge. Och den här fokusfrågan har kommit upp på ganska... Ja, det är inte så länge sedan den kom upp på vår agenda, kan man säga. Så vi har faktiskt inte hunnit arbeta med språkfrågan så mycket. Ni kommer att göra det? Ja, jag hoppas verkligen det.
För det var, språkfrågan är också väldigt viktig. Förutom att det handlar om mänskliga rättighet så är den ju väldigt tydligt förankrad i samhället på ett sätt. Det handlar om skolor, alltså om att lära sig ett minoritetsspråk. Det ska inte vara något problem. Och det handlar även om det här med språk, återigen. Det här med, som jag sa, det här med vägskyltar och samiska namn på platser. Den biten kommer ju också in i det här, bland annat. Ni har också talat om en sanningskommission, eller ni är engagerade kring den frågan också, så att säga. Har du något att säga om det? Ja, det är också en fråga som Amnesty generellt, Amnesty International, har så att säga, en historik bakom. Att sanningskommission är bra. Det handlar om upprättelse, erkänna att man har gjort fel och en bas att gå vidare på så att det inte upprepas igen. Så att absolut, och för brott som har begått mot mänskligheten och mänskliga rättigheter som har kränkts och det grövsta. Jag menar, sanningen måste fram, för annars kommer inte gå vidare. Så det är på ett rent generellt plan, kan man säga, är en väldigt viktig fråga. Men sanningskommissionen, samiska sanningskommissionen här i Sverige, den är ju på gång. Processen har ju börjat. Och den processen, det är ju ingenting vi ska lägga oss i. Utan det är ju det enda, ja, vi kan efterfråga att sanningskommissionen arbetar på samernas villkor och med samisk medverkan. Det är ju det viktigaste. Det är inte bara statens villkor här, utan det är samernas villkor och medverkan som är väldigt viktig. Och det måste man vara medveten om. Men ska man prata generellt om det här med sanningskommissioner, varför och utfallet av det framför allt, så är det ju, måste man ju vara medveten om att det finns ju två delar här. Å ena sidan så handlar det om att erkänna övergrepp och orättfärdigheter, att be om ursäkt. Ja, man har en tillbakablick. Samtidigt, å andra sidan, så måste man ju blicka framåt. Det får inte upprepas. Och det kräver ett fortsatt samhällskontrakt. Och därför krävs det ett fortsatt uppfyllande av mänskliga rättigheter. Och det innebär att man måste följa konventioner. Och man måste ratificera konventioner som ännu inte är ratificerade. Exempelvis ILO 169. Och det går inte att byta det ena mot det andra. Ett förlåt kan inte ersätta en mänsklig rättighet. Så det kan man säga något generellt om betydelsen av en sanningskommission. Var det någon som hade någon följdfråga på det? Nej. Men då kan jag ta den här sista frågan, ja, som handlar lite mer om hur ni, du har ju hintat lite grann om det här med kunskapsspridning, men hur arbetar ni med just kunskapsspridning kring de frågor som Amnesty satt med och arbetar med då? Ja, det är också en viktig del. Och bland det första vi gjorde, när gruppen var ganska ny, efter ett halvår ungefär, då hade vi en workshop, en utbildningsdag. Och då bjöd vi in folkrättsjurister, dels från Amnesty Sverige och dels från Umeå universitet, som kunde det här med folkrätt och det här med samiska frågor. Så att Vi måste alltså börja med att utbilda oss själva för att kunna utbilda andra. Och det är ett spår vi kommer att fortsätta på. Att bli bättre på folkrätt och att kunna hålla föredrag, informera föreningar, organisationer och så vidare om betydelsen av mänskliga rättigheter, urfolksrätten och samiska frågor. Sen så har vi även under vårt senaste året har vi haft, bara för att utbilda oss själva, återigen, att vi haft en bokcirkel. Då läste vi Elin Anna Labbas Herrarna satte oss hit, exempelvis. Att få en mer tydligare inblick i vad är det här? Vad är historien, helt enkelt?
Och den historien kommer jag återkoppla till också när vi ska utbilda oss själva. Vilket är jätteviktigt när man är ute och pratar. Eller man är intervjuad av er exempelvis. Att det finns alltid en historia bakom det här. Som man inte får glömma. Och som är så väldigt viktig för att förstå vad som händer idag. Och varför. Mm. En följdfråga där. Har du några tankar om skolorna? Alltså hur kunskaper om samerna ska kunna komma fram mer i skolväsendet och sådär. Det ska ju komma fram, men jag tror att det blir inte så väldigt mycket. Ja, alltså det är ju... Ja, för det första så kan man ju inte ta bort ett historieämne från svenska grundskolan hur som helst. Och i historieämnen så bör ju även en undervisning i Sveriges, om Sveriges minoriteter och om Sveriges urfolk ingå i grundskolans läroplan helt enkelt. Jag tycker inte att det ska vara så mycket att diskutera. Ja, det gör väl det. Det är mycket som det verkligen används eller kommer fram i verkliga undervisning så att säga. Alltså det behöver nog tryckas på en del för att det ska verkligen genomföras. Det finns i planen så att säga. Ja. Men det där är ju en väldigt stor och viktig fråga. Alltså vilken historia är det vi lär ut och hur lär vi ut den? Mm. Och ja, så man kan alltid hoppas att vi är en liten bäck bland många när det är just att framhålla samiska frågor och dess historia. Absolut. Mm. Men som sagt, vi har ju varit igång knappt 2 år så att vi är fortfarande en uppstartsprocess. Ja. Mm. Lycka till med det fortsatta arbetet. Tack. Ja, men det var den sista frågan, så om det inte var några fler följdfrågor så får vi tacka dig, Erik, för att du tog dig tid. Ja. Tack, det var jätteroligt.